Rationella och irrationella tal och hur man skriver rationella decimaltal i bråkform. Rationella tal Pythagorena, ledda av Pythagoras var en sekt i södra Italien vid 500 år före Kristus. De var övertygade om att naturen var byggd på principen hela tal. Det betydde att allt kunde uttryckas med hela positiva tal, de naturliga talen. 1, 2, 3 och så vidare 11, 12, 13, 14, 15 och så vidare Delar av något uttrycktes med hjälp av de naturliga talen skrivna i bråkform. En halv till exempel, två tredjedelar, tre sjuttondelar, 23, delar Till deras fasa upptäckte de att det fanns tal som omöjligt kunde skrivas som bråk. Ett klassiskt exempel är längden hos diagonalen i en kvadrat med sidan 1. Pythagoras sats ger 1 i kvadrat plus 1 i kvadrat och roten ur det. Det är roten ur 2. Ska man uttrycka roten ur 2 decimalt erhåller man en oändlig decimalutveckling utan mönster. Roten ur 2 är lika med 1,41421356 2, 3, 7, 3, 0, 9, 5 och så vidare. Denna decimalutveckling har ingen periodicitet, det vill säga siffrorföljden kommer inte att upprepas i perioder. Ett annat exempel på irrationellt tal är pi. Pi det är definierat som omkretsen dividerat med diametern i en cirkel, det vill säga omkretsen och diametern. Så pi är alltså hur många gånger får diametern plats om man lägger ut den i omkretsen? Jo, den får plats tre hela gånger. Sen får det plats ytterligare en tiondel av diametern och ytterligare en fyra hundradel av diametern och sen en tusendel av diametern och så vidare. 3,1415 och så vidare. Som ett irrationellt tal så har det en oändlig decimalutveckling utan något som helst mönster. Senast i mars så har datorer beräknat 31,4 biljoner decimaler av talet pi. Irrationella tal. Dessa tal som inte kunde skrivas med hjälp av de naturliga talen kallades irrationella. De stämde inte med den världsbild som Pythagorena hade. De kan alltså inte skrivas i bråkform och därmed aldrig skrivas exakt. När de skrivs decimalt har de en oändlig decimalutveckling utan periodicitet, det vill säga inget mönster. De rationella talen, de kan alltid skrivas i bråkform och i bråkform kan de alla skrivas exakt. Ett tal som en tredjedel kan inte skrivas exakt i decimalform där den får en oändlig decimalutveckling men med en tydlig period på 1 nämligen siffran 3. 0,333333 Ett annat exempel på ett rationellt tal 0,21212121 Det är ett tal med en periodisk decimalutveckling och kan alltså skrivas i bråkform. Det har en oändlig decimalutveckling och sifferföljden upprepas periodiskt perioden är två, det vill säga det är två siffror som upprepas, nämligen två och ett. Två, ett, två, ett, två, ett, två, ett, två, ett. Ett annat exempel på ett rationellt tal skrivet i decimalform. 1,426842684268. 4268, 4,268, Delar man upp det i perioderna så ser man att det har en period på fyra siffror. 4, 2, 6 och 8. Rationella talet en sjuttondel. Talet en sjuttondel är skrivet i bråkform och är därmed ett rationellt tal. Vad får vi om vi utför divisionen på en miniräknare och därmed skriver talet i decimalform? 1 delat på 17 är lika med 0,058823529411765. Men vad är nu detta? Här finns ju ingen periodicitet. Orsaken till detta det är att miniräknaren redovisar inte tillräckligt många decimaler. Så vi får helt enkelt göra detta för hand med hjälp av kortdivision. Såja. Här ser vi nu 0,0588235294117647 Vi tar en liten bild på detta så att vi kan jämföra med vad räknaren skrev. Här slutar det på 11765. Vi har 11764 och dessutom då en 7 efter det. Det betyder att miniräknaren redovisar 15 decimaler och den 15 decimalen har den avrundat uppåt eftersom det kommer en 7 efteråt. Som vi ser så finns det en period på 16 siffror för efter 7, den 16 decimalen, så börjar det om igen. 05882 Skulle vi fortsätta så skulle även 3529 komma därefter. Vill ni ha en utmaning och dessutom då träna på kort division? Ja, då tycker jag att ni ska beräkna hur stor är perioden för talet en nittondel, om man skriver det decimalt och en extra utmaning, hur stor är perioden om man skriver en tjugoniondel decimalt? Nu till en lite annan fråga. Hur kan man skriva om från decimalform till bråkform? Om vi har ett tal skrivet i decimalform som vi vet är ett rationellt tal eftersom vi ser decimalutvecklingens periodicitet så kan vi genom följande metod skriva det i bråkform. Låt oss ta ett slumpmässigt valt tal skrivet i decimalform. 0,315731573157 Vi ser att talet har en decimalutveckling med perioden 4 och siffrorna 3157. Om vi multiplicerar med 10 000 så betyder det att vi flyttar decimaltecknet fyra steg åt höger. Efter decimaltecknet så fortsätter decimalutvecklingen precis som tidigare men vi har alltså fått ett heltal som då är 3157 framför. Om vi sedan subtraherar med talet självt så kommer vi att subtrahera bort decimalerna. 3157,317317 och så tar vi bort 0,317317. Då återstår 3157. Då vet vi det, men vi behåller 10 000. och istället så faktoriserar vi, det vill säga vi flyttar ut 0,3157 och 0,3157 utanför en parentes då kommer det stå 0,317 och så vidare multiplicerat med 10 000 minus 1 eftersom vi har 10 000 där och vi har 1 här. Och Detta ska vara lika med 3157. 10 000 minus 1, är är 999. Om vi sedan då dividerar med 9999 på både vänsterled och högerled, ja då kommer vi se att vi kommer få att Decimalutvecklingen 0,3157, 3157, 3157 och så vidare är lika med 3157 dividerat med 9999. Nu är det ett ganska bökigt bråktal så vi ska se om det går att förkorta. Då brukar jag göra så att jag delar upp det i primtal. 3157, alltså 3157, kan man skriva som 7 gånger 11 gånger 41 och 9999 kan man skriva som 3 gånger 3 gånger 11 gånger 101. Då ser man att i täljarenämnare och så finns faktorn 11 gemensam. Den kan jag förkorta bort men sen så finns det inga andra gemensamma faktorer. Så då är det detta som jag kommer fram till. Multiplicerar jag samman detta igen så kommer jag komma fram till 287 genom 909. Det vill säga decimalt Talet skrivet i decimalform 0,3573157 kan exakt skrivas i bråkform som 287 genom 909. Från Wikipedia har jag här en tabell över primtal och då ser vi att talet 7 är ett primtal. Talet 101 är ett primtal och talet 3 och talet 41. De går alltså inte att skriva som faktorer mellan hela som en produkt mellan hela tal. Ett exempel till. 1,1717171717 ja, Här har vi en period på 2. Det betyder att jag multiplicerar med 100. 100 gånger 1,17. Eller ja, 1,17. Det kommer att bli 117. Och sen minus 1,17171717 det betyder att jag kommer att få talet 116. Men som vanligt så behåller jag då 100 och 1. 100 minus 1 är 99. Så det här är alltså detsamma som 99 gånger 1,1717177. Och detta ska vara lika med 116. Jag dividerar med 99 på båda sidor och då får jag 116 dividerat med 99. Uppdelat i primtal så ser vi att här finns det inget gemensamt primtal i täljare och nämnare. Så det här är det enklaste sättet att skriva bråket på men jag kan naturligtvis skriva det i blandad form om jag vill. Där då ettan står för 99 genom 99 och då återstår 17 99 delar. 29. Ett primtal och 11 och 3 och 2 har vi tittat på tidigare. Så kan man göra.